Ja, det var snuvan da. Jeg visste jo det var så sikkert. Ja! Casting. Ok, hva match som starter? Ok, greit. Det er dyne! Woo! Åh, ikke skrik så jævlig høyt! Ok, det er Naxx mot Norway. Klassisk matchup. Oh fuck, Norway bare døde. Ok, Norway er... Man ser han sparker hardt med sine fot. Sine bein. Ok, det er da Naxx som er Luigi mot Norway som er da Fox. Oh. Nice. For Norway fikk jo en ST starten, men nå ser man... Oh, den er smashen. Han har liksom fått inn masse damage nå. Og hva gjør han på? Han trenger litt flere spark for å få Oh my god, han ble nesten coinsparket, herre. Og der tar han av staket. Veldig nice. Og han fort bare 31% etter en ST i starten. Ja, det er jo så likt så det går an å bli. Ja, bra. Det er... Oh, let's go of the Naxx. Oh, see, det var vel en det var en perfect stock. Ja, det var det, ja. Her. Her ser vi at Norway, han går for sjøsparken. Vent, han fjerde. Oi. Jeg tror den dør Naxx, og Naxx fikk den veldig fine komboen, men Norge kommer inn og sjøsparker han. Det er jevnt. Hva har du... Hva spiste du ute med i dag? Hva var det du tok av? Du hadde egentlig postet bracketen på Facebook-siden. Pro-commentator, sa jeg. Ja. Det er jo selv til Norway mot Naxx. Og det er en jævn match. Ja, vi ser nå Luigi. Han bruker masse bein, men jeg burde anbefale han å bruke mer armer. Og transition. Sånn, vi må jo få se god gutten. Vent, han er... Nei, han drepte seg selv. Dette er veldig sloppy game. Begge har vært estet, og... det er siste stock. Han er... har da dynetegget Naxx. Kjører oss til... vår elskede. Åh, får en backer ned. Ja, får ikke helt stock i det. Backer er sånn skikkelig bra med lyd, så det er ikke så mye han kan gjøre med. Du kan bare bolle. Og bo med den smashen. Ja, nå. In death. Vant, det er stokk. Ja, der var det stokk til Foxy. Norge. Ja. Oi, det er toxic. Vi kanskje har bias kommet hit. Vant, fenn, men! Feil i helvete! Jo, vær med! Ja! Yahoo! Skal vi ha chatten opp, Erland? Ja, vi må chatten opp alle to av de der. Åh, det er Rich Homie Kwong! Ja, det er Rich Homie Kwong. Hva heter han fra Belgien? Han er ikke fra Belgien, han er fra Frankrike. Og jeg vet ikke hva han heter, han heter Luigi. Han heter Herr Benelux. Nei, ikke si det, han er jo her. Ja. Kanskje norsk. Jeg kan borte. Jeg kan vise en finger, da. Kanskje norsk. Nei, ikke. Jeg sa ikke noe stygt uansett. Jeg sa bare det som å si, åja, hva heter Ole? Men hvor er han fra? Hvor er Ole? Han er skandinavisk. Ja, hvor er Ole? Han er hjemme og drikker tequila sunrise. Alene. Sammen med Linn og Bishen, det er sånn. Fra koppen. Og katten som beter over headsetet. Ja, never forget. Never forget. Og all headsetet. Nå kan han bare høre på det ene øret i PUBG. Ja. Eller som han spiller med Frozen headsetet, så vi går til han til å gi bursdag. Åh, det er jækla spratt siden med en gang du kom på PewDiePie-broen og i bakgrunnen opp. Ja. Shit, ass. Han burde begynne med Fortnite, egentlig. Fortnite. Just got Fortnite, where we drop it. Naxx tar det stokket. Ja, det her ser... Åh, det er Norge. Åh, farlig på kanten. Reach kan jo bare jank Fox. Se der, Bambi. Skyter seg ut, men nei. Tenk ikke det. For Luigi som er cover, den kan enten gå rett bort eller opp, så det er ikke noe skott. Så det er litt smell. Så får du den under banen, så er det over. Da er det sånn. Det var det liksom. En som Luigi kan gjøre, spammer Dambi opp. Yippie! Ok. Åh!
Så där ja, så där ja. Och tackar in med Naxx. Och Shine är en sån superbomb Luigi. Men en gång Shine har stage. Jag tror... Ser vi som får Shine nå? Jag tror Naxx har det till stort, ja. Tror du? Ja, jag tror det. Jag ser inte... Det, ser du den här mästerliga spelningen här? Hallå? Det var bra. Unge spelare får en fint under banan. Norge skickade lite på sin, var så helt med den. Men i detta matchup kan liksom Fox fantast och Luigi något som helst liksom bara få en chans på dig. Ja, bakom ja där ser du han jobbar med honom på. Och grejen med Luigi också är att du kanske combo Luigi så bra. För att Luigi kan bara, den är near into Luigi, alltså en superstor hitbox kommer ut på sån en i första frames när. Ja. Så du blir kombot kommer du spamma den och så bara, liksom, ja, stela han kombon basically, så kan du börja kombo. Ja, och, han fick missa. Får han en till missfire? Bara brukar ja, det... Brukar de buzzwords när Conan att spela. Ja, kan missfire det. Ja, det är ju noe. Oj, han wave dashet. Oj. Så jag är novice. Wave cheating och fun cancelling. Det det. Så där ja. Nej, han skulle bara ta kan. Det smäll. Då kommer Luigi tillbaka. Ja, men det är ett jävla... Ja, det var faktiskt nästan flawless sock av Norge. Ja, då it's anyone's game at this point. Bomma. Nu vill han bara ha chansbacken. Vi ser ju två ganska jämnspelade i fjärde och femte sid. Så. Ja väl ja. Ja men då ger det mening att det är så... Naxx har played att vinna men Norway vann bägge de två sista gångerna. Åh! Ja. Oh, vänt! Ja, detta är lovande. Nej! Oj! Oh my god! What? Missfiren! Sykt att göra. Små frakta Naxx. Ja det var vi går in i game 3. Tredje game med en 1-1. Och här ser jag Rich Homie Quag. Prick. Och han blev lite som Luigi. Det var det är inte lätt när Luigi bara kommer och chansbrekar dig. Nej, missfärgar dig. Nej, sånt. Det är länge leva RNG. Ja. Let's go Norway. Pogchamp. Ja, gå i drist. Nej, kan vi se det högt? Ja, du ser det. Du ser inte ner i hjörnorna. Helt ned på listen. Ja, Mickey Mouse klubb så den är ganska bra. Oj, men nu jobbar vi ja. Vi är igång med game 3. Och det ser lyst ut för Naxx. Oj, där var det. Oj, där var Facebook det! Oj. Vis det på stream. Oh, där kom bara. Jag tror Norway blev lite sån tjock efter det. Han hade ju liksom det stocket där. Mm. Och så blev han missfirat. Det är inte lätt att komma tillbaka för det. Ja. Nej, uff. Och crouchcancel, den är dansmärsen sin egen. Han är smärsen. Men han må bara hålla fokuset, komma in i game. Uff, den var fin. Oj. Och det är väl stock. Ja, snackas. Ja, Rich kommer att snack om scroll. Det bästa att säga är Rich Homie Smash. Det är bästa att säga, gutta! Men är detta, var det kvart eller var det sen? Kvart. Kvart, ja. Vänta. Oh my god. Det är ganska fint att... Vad ska ske? Oh god, Randall kommer och Jonas känner igen. Ja, så där ja. Fint. Och när vi kunde fått sån skicklig tidlig stopp där. Och upthrow får vi det. Gusta Kappa Pride. Jag ser du Luigi kan bara aerial ut utan allt. Det är inte lätt att vara Foxy. Ja, det är fint, det är fint. Det är fint. Nå, men någon tank från nu lägger vi faktiskt strängt allt att stopp för henne. Att den bommar. Oh, det är så smalt. Ja, det är nyttigt av Norge. Naxx sitter sig lite upp att ja. Det är sån matchup igår. Fox kommer få de där juicy chance breaks nu då. Och det var det. Och det var det. Det var det liksom. Nu går lite för mycket fram. Åh, får en fin combo. Det är slatte kommer Luigi. Så där du måste bait ut den ner till Luigi då. Han kan komma sig ut av det mesta av combo och sån. Nej, jag var lite trög på det. Jag måste pröva att få sig in så mycket. Nej, kör en bomar. Okej, får Norway stage. Åh, oh, väldigt bra. Ja, ah, Norway går till ledge. Och så får han fin. Åh, oh, den här smash bomar. Åh, oh, det är så skummelt. Det är faktiskt vilken ja. Sällsynt game nu. Kan Norway hålla på med. Åh, Norway får stocka. Selv om Naxx fick det för stocken en gång så har Norway tagit ledelsen. Jag tror Norway liksom vill få så mycket damage som möjligt för en... Ja, det är nog man bara jobbar för att göra det sista stocket sitt lättare för sig själv. Åh nej, nu får han bara skjutspricka. Ja, vänta, han får. Ja, sådär, ja. Det är över. Han måste ta snackas. Ja. Snackas. Och det är snackas. Och Norway tar det 3-1. Nej, 2-1. Norge!